Fan vad gött att man kan träna whips på riktigt här i Vallåsen utan att knäcka nacken. Fan vad gutt. Slutet är det har torkat upp bättre, men det är fortfarande lite nytt så att det är liksom inte bästa rullet. Åh fan. Det är slangdörsfälje fram. Kolla. Så det är slangdörs fram och bak har jag slang. Det är 26 tums däck. Så det, man är lite... Vad är det då? Specialized. Gammal... Ja, 2016. Ja, jag tänkte visa någonstans. Min enduro är med 16 så. Ja. Jag är sån. Men fan, det är old school grejerna är billiga nu så. Ja, man får ju passa på. Vi kollar. Nice. Fan, bromsarna inte. Oh, wow.